ett tag sedan jag gjorde videoblogg, så tänkte göra det nu när jag är hemma själv för en gångs skull. Min baby är hos sin mamma nu och hjälper henne med några saker. Gud, jag glömde hur det funkar. Ja, här är våran lägenhet. Det är inte klart än. Vi väntar fortfarande på massa saker som vi beställt, så jag vill inte säga nu medans ja, det är inte klart, så att jag visar er sen när allting är på plats och ser fint ut. Ja, igår var vi på bio och det var så himla roligt eftersom vi valde en film som det var en komedi och det finns ju en biograf här i Cannes som visar filmer på engelska och bara med franska vad heter det? Franska subtitlar. Så vi gick dit och så började filmen och de pratar spanska i filmen. Så tror jag att det är bara, kanske bara i början som de pratar spanska, så kommer de fortsätta prata på engelska sen. Men nej, de fortsatte prata spanska, så vi fick gå och byta till en annan film som var på engelska istället. Så ja, det blev en annan film som också var bra. Ja, och idag så var jag bara hemma och vi lagade mat och Manu är hos sin mamma nu och ikväll kanske ska vi gå ut. Jag vet inte än, vi får se. Ja, annars då? Snart åker jag till Sverige och jag ser fram emot det. Saknat mina vänner och speciellt min sugar mommy och Lisa. Det ska bli kul att vara med dem. Ja, det var det. Puss, puss.